välkomna tillbaka till Kamera och Bilds live-monter här på fotomässan. Nu har vi med oss en ny fotograf, Sofie Odelberg, som är en ung action- och sportfotograf som bland annat har en utställning här. Stämmer. Du kan ju berätta lite om vad det är du pysslar med. Jag är action- och sportfotograf och fotar allt ifrån skidor till löpning och cykel, allt som rör sig i stort sett. Hur kom du in på den här banan då? Från början så är jag extremt sportintresserad själv och älskar träning av alla sorter. Framförallt, alltså skidor ligger väldigt, väldigt nära hjärtat. Och när jag var yngre så ville jag väldigt gärna elitsatsa på alla möjliga olika sporter. Och det gick väldigt bra i väldigt många sporter, men jag kunde inte välja vilken jag ville elitsatsa på. Okej, det blir lite mycket att göra kanske? Det blir lite mycket att göra. Men det är någonting som har grämt mig liksom, sen jag var väldigt liten, att jag saknar tävlingen och allt det där, eller få vara en del av sporten och hålla på en annan nivå. Och i och med att jag började fota, så till slut efter att ha testat mig runt mellan olika genrer inom foto, allt från mode till produkter och allt sånt där, så till slut hittade jag rätt till sporten som jag aldrig tänkt på innan att jag ville hålla på med. Och började plåta sport och kände bara att jag hade hamnat precis rätt. Jag får hålla på med exakt samma sporter som jag älskar själv att träna. Men jag kan också hålla på med det kreativa som är en väldigt stor del för mig. För jag har alltid målat sedan jag var liten eller fotat och hållit på med någonting typ kreativt. Och kände väl att när jag var liten att men det vill jag också jobba med. Och man kan inte jobba eller hålla på med sport på hög nivå samtidigt som du är kreativ eller jobbar med film eller något annat. Så det här blev en fantastisk kombination. Att det är det bästa av båda världarna. Ja, men verkligen. Du är ganska ung ändå. Men du har ändå kommit igång ganska bra, etablerat ganska bra. Vad är det du har gjort för att lyckas, så att säga? Jag tänker mig att det är många som liksom, många andra unga fotografer som undrar hur gör man för att komma igång? Ja, verkligen. Det är ju inte en helt liksom, given fråga. För det just det här, jag hade gissel med det också när jag började. Men okej, ska man satsa på det här? Hur tusan gör man? Det står ingenstans. Vem ska man fråga? Vilka verktyg? Och till slut började jag fråga mig själv. Vad är det de här liksom, fotograferna i samma bransch som är de bästa? Typ Mattias Fredriksson och alla liknande. Vad är det de gör? Varför har de så mycket kunder? Och så till slut när jag började bena ut det här så bara okej, varje gång jag öppnar en tidning som är i den genren, då står Mattias Fredrikssons namn under, eller Fredrik Schenholm. De är överallt, vare sig det är reklam eller magasin, eller de syns överallt. Och så började jag kolla deras sociala medier och de lägger konstant upp grejer liksom. Och folk blir engagerade och gillar bilderna och delar vidare och sådär. Och så tänkte jag så här, ja, nej, okej, fine. De gör så här, då ska jag fan också göra det. Och då började jag ta tag i, jag fick en lucka i tid och bestämde mig för att nu ska jag testa det här också. Så drog igång en blogg. Jag började satsa hjärnet på min Instagram, att den skulle ha bra content och att det skulle se schysst ut. Det var fina bilder och bra uppdateringar. Och försöka komma ut på något sätt i media. Så jag började mejla redaktioner och tyckte att de typ skulle skriva om mig. Och försöka få mina bilder att bara synas på så många sajter som möjligt, så alla bilder som jag tog, om det var något klädmärke jag hade på mig som inte så bild, så såg jag alltid till att tagga det så att de skulle fånga upp det och se att deras grejer hamnade på en schysst bild och att det råkade vara jag som hade fotat. Men skulle du säga att i dagsläget så är sociala medier en väldigt stor del för att, så att, säga, för att lyckas att komma ut som det ung fotograf? Tycker jag. Jag tror att det är en fördel. Det finns ju andra vägar också såklart, som jag vet att andra har tagit. Men jag tror att den här passade mig väldigt bra. Och i alla fall den typen av bilder som jag fotar. För att folk blir engagerade när det är actionbilder. Som man blir så här med, oj, vilken häftig miljö. Eller oj, vad sjukt att han kan hoppa så där. Eller röra sig på det där sättet. Så jag tror att det inte skadar att det är den typen av... Vi kan ju titta lite på några av dina bilder här. Vi har en bild här som du berättade lite om tidigare. Du kan ju berätta lite om den här bilden. Ja, när jag har fotat i flera år men har liksom då, som jag berättade tidigare, inte riktigt vetat vilken typ av genre jag vill hålla på med. Men så flyttade jag upp till Åre och så föll på något vis allting på plats och jag insåg att men det är sport som jag ska hålla på med. Och i och med det här är ungefär exakt det läget som jag
började förstå att det nu är det här jag vill hålla på med. Och då lyckades jag via en vän få akkreditering till världscupen som gick i Åre. Så, eller skidvärldscupen då, alpina. Och fick stå i backen och stå bredvid de här luttrade fotograferna som alla är 40 plus och alla är män. Så kommer jag där, en liten blond tjej och har inte alls de här 800 mm objektiven utan körde en 7200, inte ens en 2.8 utan det var ganska dålig teleobjektiv. Jag visste det, jag visste att jag inte hade bäst grejer men jag tänkte att nej men jag lär mig någonting av det här. Och de ville stå och hävda sig och fråga vad jag hade för utrustning och stod och pekade och skrattade och lite så här, var rätt dryga. Men jag fick rätt tydliga bilder ändå och den här bilden är då på Jessica Lindell Vikarby som är, eller hon har precis slutat i landslaget faktiskt, men det slutade, eller hon tyckte om den så mycket så nu har hon den på sin hemsida och på LinkedIn och allting och det var ändå en viss, det sa ganska mycket om att så här, ja men det här, det var inte helt dåliga grejer. Även om jag inte hade bäst utrustning så tror jag att jag ändå kan rätt bra. Och, men är det någonting som du märker av annars också, att du är just ung tjej? Ja, det märks. I fotobranschen eller mediebranschen överlag. Hur påverkar det? Kanske inte fotobranschen generellt utan att det kanske just är sport och äventyr för att det inte är jättemycket tjejer. Och att det krävs kanske att jag visar ännu mer vad jag gör än kanske killar för att få samma uppmärksamhet eller samma tycke från andra. Att folk blir lite så här, men vadå? Ja. Blond tjej, ska du kunna orka springa upp för den här backen med dina fotogrejer eller vad då ska du leverera en cool bild på det där sättet? Så precis som de här männen i backen, att de hade väldigt, de tyckte liksom, vad gör du här, lilla du? Så det gäller att ha armbågar och våga strunta i det där och göra sin grej i alla fall. Ja. Vad tror du det beror på att det är ändå förhållandevis få tjejer i den genre som du pysslar? Ja. Ja, jag tror, alltså generellt tror jag att tjejer är sämre på att synas. Därför det är en sån här samhällsgrej att killar får synas och höras och när tjejer gör det så får man lätt kommentarer att så här, men ja, vem tror du att du är och sådär. På ett lite annat sätt än killar. Jag tror att det är bidragande till att många tjejer tycker att de kan inte ta, även om jag kanske inte alltid tycker att det är jättekul att synas och höras så måste jag bortse ifrån det och bara okej, varför gör jag det här? Jo, därför att jag vill få det här resultatet. Och jag tror att många tjejer inte riktigt på det sättet har samma driv som killar, att de struntar i vad andra tycker och kör på ändå. Så att jag tror att tjejer behöver bli duktigare på att synas. Men ser du dig själv som någon form av liksom förebild för andra eller är det någonting som du inte tänker på? Generellt så tänker jag inte jättemycket på det, men jag tycker att när jag väl gör det så tycker jag att jag blir bara glad om jag kan bidra till att inspirera andra tjejer och göra samma grej för att det behövs fler tjejer i branschen överhuvudtaget, både som atleter och fotografer. Så det är... Vi kan titta vidare lite här. Här har vi en annan bild som du berättade att det var från ditt första utomlandsjobb. Ja, precis. Kan du berätta lite om den här bilden? Ja, jag åkte iväg. Det är ett reportage för Åka skidor från Cortina. Så jag var där med chefredaktören Patrik Leje. Och fotade reportage både för Åka skidor och Utomagasinet. Så det var jättehäftigt. Vad är det vi ser i den här bilden? Precis, det ligger egentligen precis bakom kanten här så har man hela Cortina som syns. Så att det är liksom en vy, vi har åkt upp en bit med bilen och har vandrat oss där. Så fick vi den här vyn. Så precis innan det här så har det vräkregnat och vi var lite stressade för vi behövde få bilder. Och så fick vi en lucka på några minuter när det slutade regna så att vi kunde ta några schyssta bilder. Du har precis börjat ett samarbete med en ganska stor kund kan man säga. Du har, i sommar så har du börjat jobba ganska mycket för Nike. Här kan man då säga en av de bilderna. Vad är det du gör? Med dem så fotar jag nästan allting som de gör i Sverige, alltså framförallt för sociala medier, allt från Instagram till Facebook och Nike.com. Så det är väldigt mycket att producera och det är superkul. Och tjejen på bilden är Silje Norendal som är en av världens bästa snowboardåkare som vi fotade för några veckor sedan. Så den är från Norge, i Norges operahus. Det här, kan man säga att det här representerar ditt arbete är ganska bra. Jobbar du mycket med, här ser vi till exempel att du har använt en extern ljuskälla, en blixt, om något av misstänka. Hur jobbar du med
teknik när du är ute? Är det, kör du ofta med blixtar eller är det mycket naturligt ljus? Nej, majoriteten är naturligt ljus. Mm. Är det. Det finns några bilder som jag vet att folk tror att det är blixt på. Mm. Men det är tack vare snö som det blir samma liksom, effekt. Mm. Och det är rätt häftigt. Men oftast inte blixt. Majoriteten är inte blixt. Någon speciell anledning? Eller bara... ute på alltså om du är ute på liksom ett fjäll och det är dagsljus och det är snö så behöver du oftast inte blixt. Utan ibland så är det för att det inte finns tid att rigga ljus. Mm. Utan bilden ska tas och så. Och andra gånger så kan det vara kunden som önskar att det inte ska vara blixt. Mm. Så, ja, behövs det inte blixt så struntar jag i det. Så att det är inte liksom ett så här stilistiskt knep jag använder för att jag vill eller sätta ett ID på bilderna eller så. Ja. Men jag har kommit lite mer in på blixt, jag tycker att det är rätt kul. Mm. Men det beror lite på vilken kund det är och vad syftet är och sådär. Här har vi en annan bild som du berättade om att du är på att haverera en bil. Ja. Att det här är inte riktigt action eller sport. Nej, men ändå... det var nästan action sport bara att ta den här bilden. Ja. Nej, men jag var, det här är bara fotat för 8 veckor sedan eller sådär. Mm. Jag hade dragit iväg med en kompis för att jag behövde delvis få lite lugn och ro. Så jag ville iväg. Och sen tänkte jag att jag behöver nya bilder för hemsida och Facebook, så här, arkivbilder. Så vi drog iväg på en vandring. Och när vi hade gjort den här vandringen på vägen tillbaka när vi skulle flyga hem så skulle vi köra tillbaka till flygplatsen. Och det är tidigt på morgonen och vi sitter i bilen och jag är jättestressad för att vi åker förbi så vackra vyer och jag stannar konstant bilen för att jag ska ta bilder och min kompis blir mer och mer stressad över att vi måste hinna med flyget. Och sen så kör vi förbi en fjord och så tittar jag ut och så ser jag den här vyn. Och det är dimma över hela fjorden och sen ser jag den här lilla ön som bara flyter. Och vi körde ganska snabbt då, så att det var en ganska bra inbromsning för att få den här bilden. Det ligger ingen bil bakom till att tillägga, så jag hade koll faktiskt. Men hon blev lite skärrad tror jag när vi gjorde den där när vi körde av vägen för att få den här bilden. Och sen var det gasen i botten för att hinna med flyget tillbaka till Stockholm. Men är du ofta ute på längre turer för den här fotograferingar eller är det... sover ni kvar ute, tälten ute eller är det... Ja, det beror, som sagt, det beror på uppdraget, men absolut, sånt finns också. Att det är liksom under flera dagar som man är ute och har en viss mängd bilder man ska ta eller beroende på om det är ett reportage eller om det är på uppdrag för något företag så att de ska ha bilder för allt ifrån reklam och liknande. Ja. Så det beror på hur många bilder som är beställda, vad location är. Kan man så försöker man ju hålla ner antalet dagar ute på location för att det kostar en del för kunden såklart. Så det ser lite olika ut. Men om du är ute ett par dagar då, på tur och ska ta ett visst antal bilder, vad är det med dig för utrustning då? För visst, då måste man ju ha med sig allting. Så vad är liksom grundkittet som du inte vill? Då har jag antingen har ett eller två kamerahus med mig, beroende på ifall det blir för tungt att bära med sig två. Men jag har åtminstone med det på resan på något vänster, så att om det händer någonting så ska jag alltid ha ett till hus. Men det är mitt kamerahus, en Canon 1DX. Mitt teleobjektiv som är en 70-200, 2.8, 50 mm och en vidvinkel. Och ibland tar jag över med en 35 mm fast. Och sen har jag två externa blixtar, små, som inte väger så mycket. Okay. Som man alltid kan rigga upp. Mm. Om man ska ta och summera lite grann då. Om man är ung fotograf, kan säga yngre än dig, och vill hamna i din position. Du har hyfsat stora kunder, du rullar på bra. Vad... tre punkter som man ska tänka på. Tre grejer som är viktiga. Synas, ta för dig och våga att inte vara rädd. Ja, där fick vi alltså tre bra tips för unga fotografer eller äldre som vill komma igång med sitt fotograferande och kanske ta det till en ny nivå. Nu tar vi en liten paus i sändningen och sen kommer vi tillbaka om en liten stund med lite nya intervjuer. Tackar dig, Sofie, tack så för att du kom hit. Tog dig tid.